Hej hej och välkomna till Minecraft. Jamen, Sage Seed har du slängt där. Vi har flyttat. Ja. Vi har flyttat hit ifrån dit ungefär. Vilket bra. Det FPS var riktigt dålig och det rök och hackade borta. Så nu har vi flyttat. Vi bor i en orchard med vad vi tror är gigantiska äppelträd överallt. Precis. Lite osäker men ser ut som... Ja, men visst är det väl det där, ett äpple som hänger där? Eller är du bara glad att se mig? Jo, det är det. Det är ett äpple som hänger där. Äpplen som hänger och dinglar. Det var ganska fint här. Det var i annan färg på gräset. Det är så här blommor lite överallt. Plus att vi hittar en by precis här jämte. Ja, riktigt nice. Och den här hittar vi på vägen som vi inte vet vad det är. Precis, det var det som vi kallade för vulkan som vi visade i någon del här nu. Där i varen. Ritual Brassier. Jag har inte använt Ars Nouveau. Så jag kan nej, inte jag har inte heller rört den någon gång. Det finns nog en bok kan jag tänka mig till den. Ja, det gör det nog. Jag vill gå till byn och hitta en läder. För du har ju fått din ryggsäck, men det fattas en rackars liten läder här. Let's go! Vi kan se om det finns några kossisar på vägen. Det här är eller också övergivet. Du kan dry racka. Zombie-kött. Aha, den finns där. Alltså. Ja, inte den, men en sån. Ja, jag tror det var en sån här, vad heter det? Typ skyblock grej. Ja. Att göra det. Jätteövergivet här också. Ah, det här är också en liknande by, sån här. Ja, precis. Och de där verkar ju inte finnas någon loot i. Nej. Men man kan få dem att leva igen om man bygger en town hall. Ja, det räcker med att göra det alltså. Jag tror det. Så kommer det gubbar och sen hittar de sina arbetsstationer och så ger man dem prylar och så... Till slut så lever byn igen. Den lever. Ja, den lever, ser du. Nu har jag en väska. Hohoho! Jag skulle vilja gå ner och mina lite så att vi kan uppgradera väskan. För jag har 6 stycken järn hemma. Och jag behöver ju 8. Behöver vi guld också. Ja, precis. Ja, där är du. Ja. Har vi Waystones är... i det här? Tror. Fan, det är vårt hem. Har jag inte satt ut? Men jag satt ut en plupp. Missar du pluppen? Nej, där var den! Den var blå! Kan jag byta färg på den? Change color. Där ja, den ska vara synlig. Gul kanske, det blir bra. Nu är folk chockade när jag har en waypoint den första gången det händer. Det tror jag. Ska vi göra en gruva här hemma då? Nej, för vi hade en grotta hemma. Ja, just det. Det såg du någonstans, ja. Ja, visst är det. Det tror jag nog att vi har det. Jo, på andra sidan så finns det en ravine. Ah! Let's go to there. Jag ska nog göra en hink, tror jag. Ja, I have made a hink as well, ja, also. Det är fan jävligt bra att köra hink, alltså. Asså! Så! Jo, vi har väl också... Jag har en sån här crafting table on a stick. Ja. Och det fanns ingen slott till den. Aha, så man måste hålla i den då. Fickan. Men det är lugnt. Det är ju bättre än att sätta ut ett crafting table. Där. Det var ingen liten ravine heller såg jag på kartan. Nej, den är stor. Ja, den är så stor och fin. Ja, fin är den. Vad liten ryggsäcken var nu som standard. Ja, det är som en kista. Ja, precis. One chest. Men det är kul att man ser dem på ryggen på fysiskt, att man verkligen ser dem. Ja, jag hade gillat det. Vad grunden var? Här, ja. Men här kan vi börja huggelera. Här har du ju gobber här också. Kan vi få mat av. Ja, just det. Lucky gobber. Gobberblock. Och vad är det här för spöke? Ja, det kan du nog spöa på. Zombie. Nu har jag ingen säng med, men vi ska ändå vara under marken, så det kanske är skitsamma. Ja. Monster Hunter, förstår du mördare? Ett spöke. Ja, det såg ut som ett spöke i alla fall. Ja. Vad vill man ha här nu då? Det är det järn? Ja, jag tror det är järn vi ska fixa. I alla fall till ryggsäckarna. Det känns som att, vi ska se, pickaxe. Vad har vi för olika pickaxe? Finns det så här typ tin? Ha mini creeper. Osmium, lapis. Ja, vi har bronspickaxe och sånt också. Steelpickaxe. Vi har massa olika. Oj, vad får jag för roliga grejer här?
Segonite-shard. Nej men. När jag minar järn. Vad har man det till? Det verkar bara vara skräp. Nej, det tror jag inte. Om du fick det så fick du en achievement. Ja, jag kollade vad man gjorde med den och den kändes väldigt skräpig. Det är från Viscraft. Jag tror att det är man bygger flygskepp och sånt. Light and sturdy materials, some find in other materials. Precis, du kan ju inte crafta så mycket med det, men du kan lägga det i en blacksmith. Du kan ju machine pellets, machine efficient fuel storage, fuel storage och machine parts mold. Så ja, precis. Om du vill börja med den modden så har du ju... Ja, man fick mer sånt än järn när man minade järn. Ja. Det var lite sjukt ändå. Deep Resonance är en mod här som tydligen har kristaller som har RF i sig. Är det här en kristall som man kan ta med sig kanske, eller? Kan prova. Ja, det kunde man. Har du RF feel... med dig då? Då, jag vet inte. Power left 2,3. Det kanske, man kanske har den till någonting. Ja. Eller ja, det är klart man har den till någonting. Ja, jag har någonting är det väl till. Ja. Det är väl bara Quark som har saker som inte är till någonting. Så dekorativa grejer bara. Ja, och sen de här kristallerna man hittar lite. Men det är fan, de är jättemånga sådana här. Aj, oh! Ajo! Vilket konstigt ljud det blev. Nu känner jag mig som hon som trampar vindruvor och ramlar. Ja! Det är fint. Den är rolig. Hitta krukor. Det grejer i. Jaha! Ben. Hitta mobs. Ja. Power ore. Forcecraft. Nej, det vill jag inte börja med än. Ja, jag tänker att man ska hitta så här basic ores först. Bara, aj, du! Ja, men ja precis. Jag plockar järn och så vill jag hitta guld. Precis. Till väskan. Ja, det är det jag letar efter också. Kol tar jag ganska mycket också. Ja, det är nog för långt ner för. Ja. Power ore. Så jävla tuff för du. Nej, så långt ner, vet du. Långt ner gången. Ja. Här har vi uranium. Oj, oj, oj! Ska man ta gobber kanske? Åh gud, nej, jag kan inte ta gobber. Måste du ha diamant, va? Jag måste ha netherite. Ja, diamant pickaxe. Ja, det stod netherite på den. Mm, det är för att man kan hugga netherite med den. Ja, pickaxe level netherite. Precis, vilket är diamant. Är det samma? Gud vad det då, musik här blir knäpp i huvudet. Det betyder att du kan hugga netherite med den. Jaha, när man tittar på åren ute i världen alltså. När du tittar, alltså, jag vet inte. Men om du står att det är netherite level så är det en diamant. Jaha, för jag fick inte miner med diamantficka i förra packet nämligen. Då var man tvungen att ha diamanthammaren. Jaha. Jag har 5 diamanter nu. Jaha. Ja. Åh, mini! Fan vad mycket mini-grejer det är. Det är mini... Enderman. Just det. Ja. Det var någon skelett som jagade mig, sa du förut. Ja. Plutteliten. Ja. I'm pretty far down now. Yes. Jag får spö av den här. Fan vad snabb han är. Så tappar en järnskor. Vad konstigt. Nej fy. Äckligt. Ja, Endermanen droppar järnskor. Det luktar. Ja, illa. Ja, det luktar inte gott, säger Nej. Jag inte. Nej, verkligen inte. Nu ska jag börja smälta ner lite järn här. Hur långt ner är du? Jag är på -7. Ja! Ah! Jag är på -14. Jag har både guld och järn att smälta här, ser du. Ja, jag har detsamma. Jag ska nog göra det här faktiskt. Mm. Just because. Create har vi också. Fan, nu kan jag inte göra en till ugn. Nej, det kan du inte. Nej, det kan jag inte. Här ska vi se. Här är ett Deep Slate Gobber Ore. Ska vi se om man kan ta den. Nej, det är precis. Level netherite. Ja, då hade jag fel. Ja. Ja. Du var tvungen att ha en netherite pickaxe alltså. Ja, precis. Det var bara att den förra vi körde så... Liksom hammaren var... Det var inte tänkt att ha hammare där tror jag. Så att hammaren funkade istället. Så var det, ja. Vilket ja, var trevligt. Jag ber om ursäkt, jag hade fel. Ja, nej, men det är ingen fara. Jag är ju den bättre människan av oss, för jag kan ju be om ursäkt. Ja, för det var ju du som hade fel.
Jag vill uppgradera mig. Men det fanns inte hammare här, va? Såna hammare. Nej, det är gobber i så fall. Ja, okej. Ja. Det finns Adastra hammare. Tänkte om vi kunde lura systemet igen. Ja, det vore fan fett. Ja. Det finns olika typer av hammare finns det ju, men jag vet inte vad de är till för. Nej, nej. Men det var inte den hammarmodden. Precis, det är i så fall gobben. Ja. Och den är ju trevlig, men det är bara att vi inte kan få den än. Absolut. Ge mig saker snabbare. Borrar från Industrial Foregoing. Och den modden är jobbig. Industrial Foregoing? Ja. Är det den med plast? Ja, jag tror det. Oh. Det är Baby Enderman här. Ja, jättesvår att träffa. Ja, jag har inte gjort den. Jag tänkte att den kanske skulle droppa den där pärlan vi behövde till sorteringssystemet. Hela sorteringssystemet, ja, ja, ja. Det är de här två sakerna. That's it. Så att, just det. Det är extremt billigt. Vi behöver 5 diamanter och en enderpearl och en comparator. Och sen är det bara då 3. Provar jag att spöa på den här endermannen. Ja, gärna. Då kan jag nog gå in så det är 2 block. Han är ju 2 block hög. Jag borde kunna ha... Ja. Vad fan, det jag spöade var ju typ 1 block. Jag var ju jätteliten. Ja, 1,5 då. Ja, det kanske den var. Det kan nog stämma. Jag fick ingenting av han. Jag tänkte om det fanns flera varianter. Det var nog en bebbeenderman som inte hade någonting på sig. Och nu har jag uppgraderat ryggsäcken 2 steg här i alla fall. Är du på guld? Jag är på guld. Ja, det är det jag håller på med också. Då behöver hur många diamanter är till den där sen då? 5. Om du menar till sorteringssystemet. Nej, jag menar till ryggsäcken. Du, jag hittar nog loot här nere. Lootrum. Det är ju lootkister här. Ja. Flera stycken. Ja, det hittade jag också förut. Aha. Det var där jag fick lite diamanter och sånt. I see. Och guldet också faktiskt. Här vill så man ju kika in. Ja, men det är väldigt, väldigt mysigt. Nu har jag också superduper backpack. Så. Jävlar! För diamanter i backpacken är väl 8 antar jag. Ja, det var faktiskt det. Och jäklar många lådor det var. Åh, guld. Guld. Gud, vilken skit det var i lådorna. Det var inte så jättebra, nej. Nej, men jag fick en bambu. Det är coolt. Nice! Bambu, fan, det kan vi ha till någonting säkert. Det kan vi säkert ha till någonting. Det satt i en kruka där. Ja. Jag vet inte hur jag kommer hitta upp här i min grotta. Jag kommer inte hitta upp. Nej, får vi gräva upp sen. Men ska vi... Är du färdiggrävd eller ska vi gräva mer? Alltså, jag hade ju behövt lite diamanter till sorteringssystemet. Ja, jag har 5, som sagt. Ja, du har 5. Jag har ju... Ja, jag har 3 hemma. Men jag har inte fått någon här. Här är en sån där äcklig spåner. En sån där som låter och sen sprängs den. Vi behöver 4 till crafting terminal. Och så... Den sista 5 där. Vi behöver en enderpearl i så fall. Ja, precis. Det är den där jäkla pärlan. Fan, väldans. Väldans klent med både diamanter och endermän här. Ja. Jag hittade såna här kristaller. Yes. Ja. Ohoho. Vad är det för kristaller? Det är såna här, vet du om, ametystkristaller. Om man kan säga så, det kan man ju. Då kanske vi... Men de kan man nog kanske ha någonting till. Precis. Men blocken i förra packet i alla fall, jag vet inte om det är så i vanilla, men de kunde man ju ta isär så man fick kristaller av blocken. Ja, det är sant. Jag kan ta med mig lite block hem. För de gick ju fortare att hugga och man fick mycket mer. Det gick här också. En dia. Jag tar med mig lite block hem då. Ja, gör det. Åh, gud! Hej! Vilket, jag som är gud. Vilket bra ställe att hitta diamant på. Det var lava bakom blocken. Älskat. Ja, jättehärligt. Jag blev inte duggrädd. Nej, jag hörde att du höll i lugnet. Ja. Lugnet själv. Ja. Så då. Hoppar jag upp igen då. Fan, mitt vatten. Vatten? Jag hittade 3.
dia. Tre dia. Ja. Ja. Fan, då har vi ju till något sorts sorteringssystem ju. Ja. Det är bara Ender Pearl. Ja, det är bara den rackan kvar nu. Och kan vi göra den? Ja, tillverka crafta? Tänker du. Tror jag inte va. Så roligt ska vi inte ha det. Vi kan konvertera med den här Nature's Aura. En amethyst shard till Ender Pearl. Nature's Aura. Modden som vi pratade om i första videon som jag tyckte verkar cool. Aha. Hur gör man det då? Med en transmutation catalyst. Som, jag vet, det kostar jättemycket. Vi kan inte göra det nu såklart, det är ju längre fram. Men man kan! Ja, man kan! Om man verkligen, om det kniper. Man kan göra en statue från Statues mod. Och i den kunde man få in... göra statyer? Anta att det är ett block, det är en, ser ut som en pedestal. Ja. Och på den sätter man väl en staty då. Och sen genererar den looten från mobben, tror jag. Ah. Jag tror det är så det funkar. Typ som cow in a jar. Cow in a jar, ja, precis. Den är fin när man ska göra tårta. Ja. Ah. Mycket trevligt. Men då borde vi gå på Enderman-jakt då. Får ta sig in till Nedder kanske. Vi har ju lava nära oss. Ja, vi hade någon sjö va? Lavasjö. Ja, så kan vi göra en portal där och så kan vi titta om vi har någon blå skog nära. Det räcker med en pärla liksom. Ja, precis. För det vore så jävla nice att få igång ett sorteringssystem direkt i början. Ja, I'm holding with you. För det har vi nog aldrig haft riktigt, tror jag. Liksom, vi har alltid massor med kister och sen... Bara, nej, men nu måste vi göra ett sorteringssystem. Ja, alltid fullt inventoriet och sådär. Men jag tycker vi kom gott fort nu. Det andra avsnittet, vi redan backpack och diamantverktyg. Ja, du har diamantverktyg i alla fall. Ja, just det. Jag är ju lite fattigare än så. Så jag, mig. Jag är utan sådär. Ja. Det är okej det också. Det går bra. Jag tar och försöker hugga mig upp kanske. Ja, jag är på väg upp här. Hittar en jättefin grotta. Ja, det var ju tur. Full med kristaller. Ametyst? Nej, några andra. Som har RF i sig? Ifrån Create. Aha! Och massa olika färger. Schweissnicht. Ja, det var en stor grotta helt fylld med kristaller. Ja. Jag hittade ett jättesvart block som heter Kiwi. Kiwi? Precis. Undrar om jag ska ta med mig lite Kiwi. Ja, gör det. Det var roligt. För det kan man bygga bas av, tänker jag. Det är snyggt. Ah, finns det, ser det ut att vara väldigt mycket av den? Ja. Skulle vilja haft en hammare här bara. Ja. Ja. Det fanns ju paxel i gobber, eller hur? Ja, det tror jag. Finns det mer paxel? Det gör det. Finns det järnpaxel till exempel? Åh, kommer det inte i olja här? Järnpaxel, ja. Ja, dia och hela köret. Men ja. Järn kan vi ju ja, för säkert fan. Göra ganska avgående. Jag har 22 järn på mig. Ja, så det har du, ja. Ja, osmält. Talar osanning. Ja, far med osanning, du. Ja, nej men fan, jag hugger upp mig. Så... Ja, fan, så rendezvous är vi hemma. Och sen går vi på... Lite Enderman-jakt då nästa gång. Det blir jättebra. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon.